so good about. What the church is all about. Lesbland? Lesbland. No, you look cute. Men tack för att du var tillgång så. Jag är puff. Jag är puff. Puff. Jag är puff. Så jävla puff det blev. Ja, det blev puff. Vem? Vad? Nej, men puff! Alltså! Vem är det? Eller min granne. Nej, jag orkar inte. Hello, Sweden. How you been? Jag har varit i Sverige. Peace. Hello, friend. Nej, men sluta nu. Nu orkar inte jag. Tyst! Gå knäcka på bara. Ursäkta mig. Hallå! Tyst nu! Vi ska faktiskt podda. Jag bara, hjärnsläpp, vad ska jag säga, vad ska jag sjunga, vad ska jag säga, Jag tycker du ska säga, I'm in love. Don't know, men jag är känd. Hello, Sweden. Or Albanien. Kosovo. Kosovo heter det. Det heter Kosovo. Alltså jag känner mig så shady. Jag kan inte mitt eget land. Nej, det var det om jag var så fel. Du bara, Kosovo, det är inte Albanien. I know. Vi albaner, vi behöver vi. Behöver. Och sen själv bara, Albanien. Och bara, Fast alltså egentligen någonstans så är det samma folk. Det är samma skit. Tillbaka! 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 Det var bra skit. Och så andas vi inte mycket. Det hörde du va? Hörde inte. Nej, vi ska tänka på det. Du får inte jag andas. Jag är för sjuk. Du får inte andas som det är redan. Du får inte skratta högt. Känna att det här blir väldigt bra. Hör du det här? Så behöver vi. Yes. Och så folk frågar. Gud, ni har värsta seriösa podden. Absolut. Vad är temat? Kosovo. Pride. Hej och välkommen till Lesboland podd med i denna veckan. Jag, Blondie. Och jag, Trin. Hello, Trin. Och det är gött att vara tillbaks. Alltså, vi har haft ju en liten mini-paus. Ja. Så det är gött att vara tillbaks. Inte riktigt... det är lite så. Det är som en träning, du vet. Du vet, när man så fort man tar en paus, det är jättesvårt att komma tillbaks igen. Man bara, vad gör jag? Hur gör jag? Man bara, vad är jag? Vem är jag? Jag har fått för mig att jag har blivit jättebrun. Det har jag inte. Jag har inte fått en enda ny nyans på min hud, men jag känner mig väldigt brun. Men då är det bara för att du känner dig pigg och glad från semestern? Ja, bland annat. Jag känner att min semester, nu vet jag inte om vi var på samma semester som vi brukar vara på samma klubb. Jag kan säga så här, det här var en av mina bättre semester. Jag känner mig rested. Ja, det var inte lika stressigt som det var förra året. För då kändes det liksom att det var väldigt mycket hit och dit och dit och dit. Och sen blev inte någonting gjort, men det var hela tiden någonting dit och dit. Jag tror det är bara för att jag gillar att göra så jävla mycket och du kanske inte är riktigt där. Men nu var vi flera så du kunde liksom checka ut någon gång. Och det var jävligt bra. Vi bestämde att ikväll ska vi gå ut och de som orkade gå ut, de följde med. De som inte orkade fixa mig i lägenheten. Det vill säga jag. Värsta partyprinsessan. Jag stannade hemma en fredag kväll i Kosovo. Ja, faktiskt. Vi körde på snabb mat och bara... Satt på en sängsoffa och bara producerar och bara, det här är livet. Jag har något jävligt sjukt att berätta. Helt insane sjukt. Så ni vet, jag vet inte allting. Nej, jag har sparat det här för podden. Så här är det.
Okej, jävligt lång historia. Men jag ska göra den så kort som möjligt. Och häng med nu. För väldigt, väldigt många år sedan. Typ säg 5-6 år sedan. Så ringde en tjej som heter Lola. Och de skulle göra den första HBTQ-fotoutställningen i Pristina. En december. Tror jag var 5 eller 10 eller whatever. Och då jobbade jag på Tår den tiden. Och dejtade en tjej. Och hon ringde och sa, kan inte du och din flickvän ta lite, eftersom jag jobbar mycket med foto. Mm. Och då tog jag och Mia bilder ihop och skickade ner, och de var med i en konstutställning. Och kul som helst. Mm. Liksom. Jag vet inte exakt när det var, typ. Allt mellan 5 till 7 år. Mm. Eller 4. Ja, skitsamma. Ja, det var ett tag sedan. Mm. Och nu under Pride, han killen med skägget, glitterskägget, Beckham, sa att, ja men vi pratar om att det är svårt att komma in i HBTQ-världen i Kosovo, eftersom man inte känner och alla känner varandra och hela det här. Vi var ju, som förra året, vi var ju jätte-outsiders typ. Ja men det var vi, och i år var vi verkligen inte det. Vi ska komma till det sen. Anyway, och sen så presenterar han oss för Diva the Drag. Let me quote it. När han presenterar, han tittar rakt upp och ner och rådissade mig. Alltså du vet, jag aldrig känner mig så mobbad av en, och jag är ändå en drag magnet av någon konstig anledning. Anyway, anyhow, han var lite dryg, han var lite bitchy, han ville knappt säga hej. Det var verkligen så här, girl, bye. Men typ. Och sen så, you for glitcha, you go away. Ja, vi ska snacka om för glitcha också. Och sen så säger han, ja men visar inte att du är det. Och när han såg min tatuering, han bara dog. Och bara, oh my god, I saw your tattoo. Du har verkligen break the LGBT i Kosovo internet med din tatuering. Och helt plötsligt blev väldigt bra vänner. Sen så började vi klicka. Han var jävligt skön. Beckham hade rätt, han var ganska nära jorden. Dock inte första intrycket. He was flying high. Och vi hade jättekul, vi var ute och festa, alltså vi klickade, vi blev jättebra vänner, jag kommer till Sverige. Och vet du vad det roligaste är? Vi sitter och snackar en dag. Mm. Och så skulle vi snacka om art. Kolla vad jag försöker komma nu. Ja. Vi började snacka om art, han visade lite bilder som han anser som art. Och jag visade mina golden girls, de tre. Det var mina golden girls som jag har på väggen. Okay, det lät väldigt, väldigt snuskigt. Hon menar nu sina tre... Inte målning, men typ statyer som ish, hänger på väggen. Typ som... Jag kan visa det här på bild. Så. Och jag visade det, och sen så visade han. Han bara, oh my god, det var en utställning för något år sedan och jag älskar en bild. I'm like, okay. Didn't click at all. Mm. Och så visade han en bild, och så visade han en annan bild som han hade på väggen. Och så visade han snabbt en tredje bild. Jag bara, wait, go back. Jag bara, oh my god. Han bara, I know those two lesbians are so hot. Jag bara, no. Oh my fucking god. Han bara, I know, I love them. This is my favorite picture. Jag bara, honey, it's me. Han bara, I know it's so you. I love it. But if you really want it, I can give it a picture to you. Jag bara, no. It's me! Han bara, I know, it's so you! Och så back and forth i några minuter. Jag bara, listen. It's me on the picture. Oh. With my ex-girlfriend. No! Fan vad skit. Han bara, I actually stole it from my office. Han jobbar ju för LGBT, någonting. Han bara, I stole it from my office. Jag bara... You have me on your wall and you are a bitch. Åh, sjukt. Alltså jag kunde inte släppa det. Han bara, I love this picture. Jag bara, I can sign it. Och så stod jag och mobbade han en ganska lång stund. Jag bara, see, you are a fan. You have me on your wall and you still was a bitch. Han bara, I didn't know who you are. Jag bara, det där säger jävligt mycket. Man ska fan vara trevlig mot folk. För man vet aldrig om man har dem på väggen. Nej. Alltså, även om man inte ska ha det. Och, alltså det är så konstigt att
Varför är HBTQ-community så jävla... Jag tror det... Alltså även när det är andra HBTQ-are, det bara, nej. Ni är inte härifrån, ni är inte... You're not with us, but you're with us, but... Ja, men det är lite så. Mm. Alla var så jävla trevliga. Det här var vi inte med förra året alls. Nej. Så, men nu var det liksom, folk kom fram, de hälsade, pratade, alltså det var jättekul. Mm. Och sen, men så var det, det var karaoke. Jag kommer aldrig sjunga, aldrig någonsin mer. Jag har sett videorna efteråt, jag kommer aldrig någonsin sjunga igen. Ja. Alltså, kolla. Vi valde att sjunga Drömhus, vill du ha det hos mig? Mm-hmm. Fast det var en albansk karaoke och de sjunger väldigt mycket engelska låtar. Och det roligaste är att vi var så pass roligt fulla att jag trodde att jag lät som Whitney Houston. Ja, men jag trodde att vi lät så bra. Vi såg videorna. Så hemskt alltså. Alltså mina ögon blev jättebra. Vi lät som Whitney Houston, but on crack. Tror jag inte värre alltså. Alltså det var så sjukt. Ja, jag tyckte jag lät bra. Och ändå så hade jag tyckte att alla vi lät jättebra. Men jag hade ändå inte micken så att jag var ganska okej. Okay. Det var ju du och vi som tävlade om micken. Alltså girl. Alltså du vet, the confidence you get with alcohol. Det är farlig. Ja, ja. Den är livsfarlig. Ja, jag har insett liksom makten av alkohol. It's like fucked up. I actually thought I was good. Mycket liksom bättre planerat och det var liksom mer information som var ute och det hade liksom blivit större, det var fler på raden, det var liksom, det hade blivit större. Man, alltså, det är inte förrän stort. Och det inte men det var verkligen liksom, framsteg. Ja, det var liksom, man kunde se framsteg och det är liksom, det var jag jätteglad över. Jag bara, you go Kosovo, you go Pristina, go girls and guys and all in between. Den andra drinking place. Yeah, och men vi blev, alltså du vet, acquaintance, vi började snacka. Ja. I'm sorry. What the hell, girl? Ah, ja. Det går bra här. Det kom plötsligt en mikrofon och jag blev skrämd. Du vet, den stod still alltså. Den stod där hela tiden, hela podden. Anyway. Det var så kul. För en dag så säger Emma till mig, oh my god, nu har jag glömt kameran. Och i år har jag verkligen inte tagit några roliga bilder. Jag har ingenting att visa att ni har något i Sverige. Och jag har gjort. Nej. Så ringde jag min kusin Lavi och vi bara, kan inte vi göra något riktigt roligt äventyr? Och han bara, ja men vi kör på, vad var det för ett fredag, whatever. Och han kom, eller nej, han skulle komma 10 på morgonen. Det här var skämtet. Och jag ringde och klockan blev 11 och klockan blev 12. Och jag bara fick panik, för tänk om inte det här hände. Tjejerna visste att vi skulle göra någonting men de visste inte vad. Och jag bara kunde höra Emmas näg i mitt huvud. Jag bara, jag har inga bilder att visa. Nej. Tänkte bara, det här kommer att kosta mig dyrt i samtalsterapi. Så åkte vi och väckte honom. Och sen så körde han oss en bra bit ifrån Pristina. Och vi åkte och kollade på en hur gammal grotta som helst. Mm. Och det var så jävla nice. Och se Emma där med sin kamera och lös upp som en unge på julafton. Det finns vissa videos när hon bara strålar och jag bara känner bara, I did something good this year. Yeah, you did good. Maybe Santa will come this year. You did good. Och det var väldigt roligt att vi lekte, eller vi, ni är ju turister. Jag lekte turist i mitt eget hemland som jag aldrig åker till förutom en gång om året. Anyway. Men det var jävligt kul. Grottan var... Det var en massa grottor i grottan. Ja. Och snoppar. Massa stenor. Massa olika shapes. Men det är absolut roligt. I början tog vi det jävligt seriöst. Det var jävligt kul. Och det var så här. Men grottan var så jävla stor och lång. Och han tjatade så mycket. Och det var en stor grupp med folk. Och folk fastnade i olika liksom, hastigheter och whatever. Så till slut så började vi inte alls att han skulle prata med oss. Varje gång han liksom började prata med oss. Alltså, ja.
det är oklart om det var engelska eller inte. Alltså det är oklart. Det gick väldigt bra. Jag bara nickar. Just nod and wave. And look pretty. Ja, jag bara le och bara, ja. Mm. Men hans sätt att prata var såhär, in this world, it was a little like 100 years old. Han hörde lite enstaka engelska ord. Men resten, siffror hör man. Resten är oklart om det var vad för språk det var ens. Alltså. Mm. Det var väldigt, jag tyckte det var jävligt spännande. Jag har aldrig varit där. Jag har hört talar om den grottan och mina föräldrar har varit där. Och, den där grottan. Ja, den grottan. Den grottan. Och efter en stund så ballade vi liksom tjejerna ut och var hungriga och åt något. Och vi bestämde att, jag vet, vi tar bilder på saker som snoppar och fittor. Det var ju så mycket roligare. Jag tror jag berörde redan innan. Ja, men du vet verkligen, du vet i slutet det ballade ut. Det var verkligen, kolla den här fittan, kolla den här kuken. Jag tror det ballade ut vårat turistandet. Ja, men vi är så jävla inte för turist alltså. Det var, allting var snusk liksom. Ja, ja.